Seger mot Valbo med 5-1. Och Lars, du fick ju ett mål bland annat. Ja, det var skönt. Inte ens släppte. Jag gått lite tungt nu i två matcher, men nu idag fick jag äntligen in det. Det var skönt. Och ett mål från din klubb också, Nils. Ja, det var bara slå in en öppen kasse där, pass från Roshan. Hur såg det ut idag, tyckte du? Det var stabilt hela matchen, tycker jag. De hade väl kanske en eller två chanser som var farliga. Annars hade väl vi det mesta. Och Väslan var ju bra i mål också. Så. Det var 2-1 efter första perioden. De fick ett lite slumpmål i slutet där. Vad gick ni med för inställning inför andra? Vi gick in och skulle styra lite bättre. För släppte in på kanterna lite för billigt där första. Annars går lite rakare på mål. Ja, ni studsade tillbaka fort. Det var ju 10 raka vinster innan segern bröt där mot Tierp sist. Det var inte som det skulle och det var förlust med 5-4. Vad pratade ni om efter matchen, Nils? Vi skulle väl lämna allt bakom oss och bara fokusera på de matcherna vi har kvar. Det finns ingenting att ta med sig därifrån, utan vi bara tugga på nya matcher. Och er kedja har hittat varandra nu väldigt bra med er två Mackan. Vad tycker du om er kedja? Ja, jag tycker vi fungerar alldeles perfekt. Vi hittar varandra väldigt bra, hjälp varandra. Och när vi väl får in spelet, då får vi mycket lägen i varje byte. Det funkar bra. Gör ni ett eller kanske två varsin mål nästa match nu? Ja, minst.